Här i Mariakyrkan har vi en mycket fin orgel. Stora delar av orgelns fasad, liksom orgelns huvudstämma, dess principal, är från 1740-talet. Men orgeln var under många år nedpackad och rester av den förvarades här på Mariakyrkans vind. Men år 2000 och 2000 så kunde denna gamla orgel återuppstå, så att säga, i detta instrument som byggs av orgelbyggarna Grönlund. Vår förnämliga orgel är på så sätt en förening av gammalt och nytt. Och det är en glädje att spela på den, har jag hört andra säga, och jag kan intyga själv att det är en glädje att lyssna till dess spel. Under hösten kommer flera orgelkonserter att ges. I kyrkan och på vår hemsida så kan du hitta ett program för de konserterna. Redan på lördag den 12 september klockan 16 så har vår egen organist Mattias Källgren en konsert då han framför verk av Bach och Mendelssohn. Bach som vi kallar för den femte evangelisten för hans sätt att lyfta fram trons budskap både i musik och i tonsatta texter. Mendelssohn som levde på 1800-talet, han har gjort mer musik än sin kända brudmarsch. Bland annat så har han ju, var han på sin tid den store pionjären i att lyfta fram Bachs musik som århundradet efter Bachs död förlorat något av sin ryktbarhet. På söndag så predikar komministern Andreas Edin vid såväl morgonmässan som högmässan. Och då på söndag så handlar det om att Jesus ber att hans lärjungar ska vara ett så att världen kan tro och att världen kan förstå att Gud har sänt Jesus till oss. I gudstjänstens sammanhang kan man tala om att en av orgens uppgifter är att ena de församlade så att deras röster stäms och de tillsammans kan bära fram en lovsång till Gud. Bibeln uppmanar oss att sjunga och spela till Herrens ära. Den uppmaningen söker organisten och den sjungande församlingen att utföra tillsammans varje gång vi samlas till gudstjänst. Gud välsigne er alla.